Och det är cirka 100 meter till start. Startbilen släpper iväg fältet. Det är en ganska så jämn start. Det är nummer 4, Mornero Rock, mitt i banan. Här kommer 6, Astronaut Chantesack. Invändigt är ett Bold Eagle ute i banan också. Nummer 8, Lara Jeff Wright. Autospåren hamnar nummer 5, Strong Pepper. Men det är ett The Bold Eagle som har lyckats försvara sitt innerspår och tagit hand om täten med nummer 4, Armor Nero Rock i ryggen. Först utvändigt nummer 6, Astronaut Chente Sackan, då ytter för nummer 8, Laradja Flight Out. Trea på inner, nummer 9, Taxi Out. I tredje spår avancerar nummer 5, Strong Pepper. Längre ner i spåren också nummer 11, Don Cash. 500 meter, en 10,0. The Bold Eagle har ledningen. Det är nummer 5, Strong Pepper, som har kommit upp på utsidan. Allt jämnt ut i tredje spår, nummer 11, Don Cash. Ryggledare nummer 4, Armor Nero Rock. Tredje invändigt nummer 9, Taxi Out. Andra utvändigt nummer 6, Astronaut Chente Sack. Fyra på inne nummer 2, Barolo Rock. Tredje utvändigt nummer 8, Laradja Flight Out, som i sin rygg har nummer 3, Rackham, som är 4 i andra spår just nu. Sedan på innen nummer 12, Easy Cash. Avslutar vi andra spår nummer 10, Golden Guard. När vi passerar varvet på 12,6 så har nummer 11, Don Cash, kommit upp utvändigt som första häst. Utvändigt om nummer 1, The Bold Eagle, som har täten när vi är ute på slutrundan. Följs i ryggen nummer 4, Armor Nero Rock, 11, Don Cash, först i andra spår, 9, Taxi Out, 3 på innen. Så galopperar nummer 11, Don Cash. Då är det 5, Strong Pepper, som är först i andra spår. Andra ytter nummer 6, Astronaut Chantesack. Tredje utvändigt nummer 8, Laradja Flight Out. Men det är nummer 1, The Bold Eagle, som drar på fram i ledningen. Fram i andra spår, nummer 5, Strong Pepper. 4, Armor Nero Rock, finns i rygg på ledaren. Galopp längre ner för nummer 12, Easy Cash. I spåren kommer då bland annat nummer 3, Rackham, som har tagit sats, liksom nummer 10, Golden Guard. Men det är nummer 3, Rackham, som har gått bra just nu, kommit upp som 2 av 3 runt slutsvängen. 1, The Bold Eagle leder. Nummer 3, Rackham, har då tagit sig upp på utsidan. Armor Nero Rock, nummer 4, finns i rygg på ledaren. In mot upploppet då i det tionde loppet, 1, The Bold Eagle, uppvaktad av nummer 3, Rackham. 3, Rackham är på väg att koppla greppet. Invändigt nummer 4, Armor Nero Rock, men det är nummer 3, Rackham, som drygar ut försprånget den sista biten. Och vi är klart tillsammans med Örjan Kihlström. Nummer 3, Rackham. Diskvalificerade hästar, nummer 11, Don Cash, och nummer 12, Easy Cash. Då har vi resultat från det tionde loppet. Här gick segern till nummer 3, Rackham. Uppförd av Vapp Trotting, aktiebolag i Sandviken. Ägare, Vitkindade Handelsbolag, Kristoffer Eriksson AB. Tränare av Kristoffer Eriksson och kört till seger av Örjan Kihlström. 3, Rackham, vinnare av det tionde loppet. Närmast före nummer 4, Amor Nero Rock. Och tredje platsen till nummer 1, The Bold Eagle. Ordningsföljd i tionde loppet, 3, 4, 1.
Och det här var ju Scandbios lopp, och från Scandbio som är Niklas. Välkommen till Åby. Tack så jättemycket. Vad jobbar ni med på Scandbio? Vi säljer och producerar bränslepellets och stallpellets framförallt då, till att strö i stallboxarna. Är det bara stall, eller vilka djur kan egentligen gå på Scandbios pellets? Ja, det är bara fantasi som sätter gränser, men framförallt så är det ju till hästar. Men visst, det är ju både till kossor, grisar och höns om man vill det också. Det funkar alldeles utmärkt. Vad är hemligheten bakom ett bra stallpellets? Våran produkt är ju framförallt väldigt dammfri miljö. Vi har en speciell procedur i våran produktion som gör att den blir väldigt dammfri. Vi dammsuger det fina dammet. Vilket gör att det är både bra för hästarnas inandning och även de som är i stallet och jobbar hela dagarna. De får inte det här fina dammet upp i näsorna, så det är väldigt positivt. Om man vill läsa mer om Scandbio, vart hittar man information om er? Scandbio.com, så finns all information där. Mm. Och Scandbio får dela ut priser och blommor till Örjan Kihlström som vann med Kristoffer Eriksson, tränare Rackham. Och hästens skötare heter Isabella Berg. Hon sitter nog och är glad där borta just nu. Du får ta blommor också. Det ser så trevligt ut på bilden. Grattis till en väldigt bra dag på jobbet så här långt. Ja, tack så mycket. Vad gillar du den här? Ja, han var jättebra. Han har ju alltid gått bra så att säga. Då var första gången med urryckare och... Han hade nog både en bra dag och svarade bra på urryckarna, så att tillsammans så blev det väldigt bra. Hur tänker man som kusk när man har urryckar för första gången, att man rycker ur bommen och hästens öron? Någonting man planerar, eller hur tänker man? Nej, det beror lite på. Så att säga, nu kändes det som att det kunde vara en rycka dem på bortre rakan, för det kändes som att det vore bra att komma förbi den utvändigt ledan, så att det blev så att jag ryckte dem där. Var du lite överraskad att du vann så enkelt? Ja, det är klart att det är tuffa hästar i en final, så att man ska vinna så enkelt. Det tror man väl sällan på förhand. Jag såg att du jobbade lite med honom sista 100 meterna för att hålla honom skärpt. Eller vad var det du hade i huvudet? Nej, det kändes faktiskt som att han såg någonting. Han fällde fram öronen och började titta framåt som att han... Så till och med jag var tvungen att titta om det var någonting på banan faktiskt. Men det var mest det. Stort grattis. Tack. Örjan Kihlström och Rackham kikade på mållinjen här i Scandbios lopp V75-6. Hylla vinnaren i Scandbios lopp. Han är Fux, han är vacker, han heter Rackham och idag var han bara bäst. Örjan Kihlström har tagit 3 segrar idag. Strax är det Huso i Sofie Åbys stora pris. Ge dem en varm applåd, Åby-publiken!